Min svärmor kan namnge ungefär ett svenskt pokerproffs. Han heter William Thorsson. Kanske beror det på alla hans miljoner dollar i vinster. Eller att han inte bara en, utan två gånger varit snubblande nära ett finalbord i WSOP Main Event. Det kan också ha att göra med att William Thorsson inte påminner om någon annan pokerspelare än just William Thorsson. Därför ska det bli lite extra kul att få hänga med just honom idag. Åh, tv i hissen! Tjena! Tjena, Helga! Läget? Bra! God dag! Det är bra! Ja. Är det med dig? Det är helt okej. Kom in. Det ser fräsch ut! Det är fräsch ut? Ja, ja. Jag tycker jag. Ladda. Ja. Tjena! William, det här, du bor för dagen. Ja, jo, det är lite så här man spenderar livet nu för tiden. Det är, man reser mellan hotellrum och sådär. Jag har knappt varit fast boende. Jag håller på att bestämma mig lite var jag ska bo. Så där. Så att, ja, mycket så här är det man bor. Så ja. Hur, kan visa det runt. Det här är väl lite i överklass av hur man brukar bo. Men det här är bara över dagen. Så. Lite tillfälligt boende. En nice balkong här. Och sovrummet här. Det är väl inte så mycket att se till ett hem så där direkt. Det är... Toa. Toan. Han, du kör eget shampoo fast det är gratis på hotellet. Jag tycker ofta shampoo och annat när man är på hotell de kan vara lite halvdåliga. Jag tycker man märker det både i händerna och i håret. Ja. Det liksom... Och bor man då mycket på hotellrum så blir det många tvättar så att det blir många gånger du kör. De här äckliga shampooerna i håret så att det är en grej. Nej men det är en sak jag tänker på verkligen när man är faktiskt. Bor du inte bra så sover du inte bra, då mår du inte bra, då spelar du inte bra. Allting hänger ihop liksom så att jag försöker hitta någonting där jag i alla fall känner mig bekväm. Mm. Jag kan ha ett separat badrum och jag har ett hyggligt rymligt sovrum liksom. Och finns det en balkong så är det väldigt bra, det gillar jag faktiskt. Så att det är en sån grej jag kanske kollar ut på hotellet och frågar, har ni rum med balkong? Det behöver inte vara liksom en hel etagevåningsbalkong, men alltså att man kan gå ut och andas typ och få lite frisk luft. Och det här är något jag tycker är viktigt på resan, kudden. Och det här hotellrummet har, du kan ju känna att det här är rätt nice. Det ska finnas, de ska vara rätt mjuka och liksom goa och inte vara de här... Ja, jag vet inte vad jag ska säga, de här små platta tunna, det finns inget i dem. Alltså jag har bytt hotellrum ibland för att de inte, eller hotell ibland till och med för att de inte har riktiga kuddar. Alltså det, jag kan inte så, det är helt, de här små platta, det spelar ingen roll hur många gånger man viker dem så kan man inte sova. Det är helt totalt ofattbart för mig hur vissa hotell har såna kuddar, det måste jag säga. En vatten för mig. Ja, hade vi någon klar? Kan jag dricka den här? Det spelar ingen roll. Det känns som det har hänt mycket i din hjärna senaste året. Ja, jo, det kan man väl säga. Det har väl alltid hänt mycket i min hjärna, tror jag. Men... Nej, alltså det har det väl absolut. Jag kom väl till insikt med mycket saker i mitt liv strax där, runt 2010 någonting, där jag började fråga mig själv lite vad jag höll på med typ. Samtidigt som mycket andra saker hände. Jag gick ifrån vad ett förhållande för som jag gick ifrån. Och, var med. Jag insåg väl att jag var lite för frisk i att festa och att det blev svårare att hålla ihop poken och festandet och liksom... Framförallt det här med svingarna, att det är så mycket enklare att göra något tokigt när man har varit på en fest och hittar något game och blir mycket stuck och helt plötsligt så ska du ta igen det sen. Det blev mycket saker på hjärnan samtidigt helt enkelt och jag gjorde väl någon sån urblåsare som jag skulle kunna rekommendera många att bara ta en break från allt man gör ett tag och sen fundera ut vad man verkligen vill göra. Och man är rätt fri som en pokerspelare och är du duktig och klarar det så helt plötsligt så blir det enkelt och börja vara lite mer slapp och kanske ja, jag kan spela poker och festa liksom. Men man inser snabbt att det där är någon falsk verklighet man målar upp och ska du ta hand om det ordentligt så måste du vara otroligt mycket smartare. Och framförallt nu 2012, det är inte så att du bara kan sätta dig och lira och spela skit med folk längre. När du sitter vid borden så ser du ju extremt jävla hård ut alltså. Men händer det inte någon gång att har du känt dig riktigt toknervös någon gång? Toknervös. Eller riktigt så här, så det är
dunkar i bröstet. Nej, alltså jag har nog varit nervös inombords någon gång på någon sån där sinnessjuk bluff. Man har gjort någonting som är... När man liksom... Man inser efter 5 minuter när någon har till sig till att få en att shit, man kan, det här kanske bluffen inte är bra. Då lurar man sig själv att få ännu högre puls. Ja. Man måste verkligen vara jävligt lugn när man sitter och tänker. För att innanför blicken så är det mycket tankar givetvis som man måste hitta en balans i. Och... Men du har varit nära finalmål vid SOP 2 gånger. Hyfsat nära. Ja. De gångerna tänker jag. Att man är nervös. Jag har ju varit helt paralyserad när jag har suttit där. Både och, självklart. VSOP har mer kick, mer nerv, mer press. Men samtidigt, det får mig ofta att spela mycket bättre. Alltså jag spelar bättre när jag är under ständig press. Typ när jag vet att alla potter är viktiga. Typ. Du kanske får en stark hand och under the gun, 2 kungar. Liksom, men den, helt plötsligt blir du osäker med den nu. För att det innebär ju att fan, nu måste jag spela här ju. Medan du kanske ibland säger att det är ganska skönt att få dåliga kort också när du är långt i VM. För att det är bara lägga sig och så kanske du åker ut några där och några där. Men... Helt plötsligt får du en bra hand och då vilar ju ditt liv lite i andras händer också. Att du kan ju sitta en... Du kan ju ha mycket i marken och sitta med average, men bakom dig sitter det 3 psykopater. Så att de skiter att du har kung. De är beredda att skicka in med S2 på... Ja, och så är du ute på din 30% där. Så att... De grejerna är att mycket de här nerverna. Hur bygger jag den här potten nu? Shit, nu fick jag en stark anda. Hur ska jag göra den så att jag har psykologi nog att inte... vila hela mitt liv i någon annans händer och så vidare. Så att det är mycket tankar och mycket nerver och sånt. Men inte på det sättet att man sitter och är nervös och skakar och eller blir jättenervös som någon Phil Helmut sitter och tittar på en typ. Om man vet själv att man spelar live och blir lätt nervös, har något tips? Det är nog, även om det låter löjligt, bluffa inte så mycket om du inte kan bluffa. För att en bra spelare avslöjar de bluffarna. Det är det som jag och andra bra spelare gör. Vi får mycket marker för att man vet när någon tar sig för högt vatten över sitt eget huvud typ. Vilket det kan bli en Dibban från Göteborg. Han har vunnit DM nu på Svenska Spel och så kommer han till Barcelona liksom. Och nu ska han bluffa Blom och Thorsson och Phil Ivey liksom för att han liksom. Och så helt plötsligt så efter 2 minuter så inser han att shit, alla mina marker är i potten. Men killen sitter fortfarande och stirrar på mig och svetten rinner där och tugget börjar där. Och efter 3 minuter så säger man shit, den där killen han kan ju inte ens sitta stillsyn. Och så vandrar du hem från turneringen. Så att, jag säger inte att alla är sådana, men det kommer otroligt många sådana piloter. Du vet, de har varit kungar i sina hemstäder och så kommer de till Las Vegas och de ska bluffa alla och de ska visa bluffarna. Och det är, nej, att vara lugn och vara cool, var den du är. Typ, försök inte vara någon du inte är. Nej. Försök inte vara Phil Ivey bara för att du har sett han på tv. Försök vara den du är och... Spela det spel du är trygg med. Och när du tycker att det är bra lego så bluffa då liksom. Men se då till att du i alla fall kan vara rätt cool. Ja. Tänk på en strand någonstans eller på något fint så att du kan hålla dig i balans liksom. En strand. Det är jobbigt när någon börjar titta på det länge. Du har stoppat in dubbel average på river med en sprucken steger och han sitter med 2 par. Och du vet att han har 2 par fast du vet att han måste lägga den för att du har ju steger. Det är ju det du talar om för att du har, men du kan ju inte tala om att du har steg och du inte knappt kan få in markerna i potten. För att det är ju ingen som tror att du har en steg om du inte kan betta. Sant. Men när du tittar han lite lätt i ögonen och du trycker in en mark och säger att jag har en steg så... Ja, nej, men ska vi dra upp till poolen eller? Det gör vi. Yes. Det var gött. Det är bra. Hur ser du på framtiden här nu som pokerproffs? Jag har väl inte planerat så där sjukt mycket. Den närmsta framtiden härifrån är väl VSOP i Las Vegas som jag har siktat in mig på. Mm. Så jag ska försöka vara så bra form som möjligt när main event drar igång. Det är väl tanken. Hotelllivet och det här vagabondlivet, skulle du kunna tänka dig att byta ut det mot någon liten röd stuga vid någon sjö eller hur känns det? Ja, jag är nog ganska trött på det här hotellet faktiskt. Det blir långtråkigt och framförallt om man reser själv ibland och sådär. Så det blir ligga och stirra i 4 väggar. Det finns roligare saker att göra. På tal om vatten, William. Jag skulle tänka mig att utmana dig i fiskespel här nu. Vad tror du? Jag såg du satt och fiskade med han Iremat. Han ser en snabbis i ditt program. Det känns lite... Töntigt. Jag tycker vi gör upp som 2 män. Vi går in och gör upp helt enkelt. 2 män, men ja, fiske med fiske. Ja, fiske, det är du och Mats Iremark, det är väl den, det är en bra nivå på fiske. Vi kan göra upp som 2 män. Det,
två män. Ja, vi får se det så till då. Ja. På marken och inte annat. Men... Tajt spel här. Ja, men jag tycker ändå att... Sjukt. Men det är klart. Man vill liksom inte bara... Sjukt och förlåt. Gålinne. Fyra. Mina byxor är dyra. Mycket tveksamt. Players all in. Ja, där får vi jobba. Kolla på in det. Han är en hål. Finns det några nior i hålet här eller? Hjärtorna hjälper inte mig. Stegen, stege. Behöver inte ens spela med den fyran längre. Nej, vi kör med. Jag vill lite handikapp. Vill du ta en svart knäckt eller vill du ha en röd knäckt? Sista kinken igen. En gång i livet. Stå! Vill du vända upp den själv eller? Ja. Har du inte knäckt den? Ja, det är inte sant alltså. Jag tror bestämt att jag var. Ja, grattis. Tack. Mycket snyggt spelat. Värdigt. Jag har ju tittat lite på det. Vi har spelat någon turnering ihop och sådär på nätet. Det känns som att du har en lite annorlunda strategi än gemene pokerproffs. Håller du med? Både och kan jag säkert hålla med. Min spelstil är lite mer att jag går mycket på min egen känsla och går mycket på intuition och... Typ på situationer och de uppdagar. Det är inte så att jag vet. Bara för att jag får S-kung henne så är jag automatiskt all in. För att det är helt bara för att jag har 12 big blind och är så öle. Alltså jag ändrar nog mitt spel ganska mycket. Och vissa dagar ser jag väl på olika humör också. Så ibland så smäller det mycket på mitt bord. Då kan man nog säga att okej, nu är William. Han gillar att racea idag typ. Så jag spelar lite lugnare preflop och försöker balansera mitt spel till efterfloppen. För jag tycker att jag kontrollerar det spelet bra och jag tycker väldigt många spelare i världen har stora vekheter och svagheter efter floppen. Vilket djur skulle det vara om det var ett djur tror du? Ja, någon smart, en uggla kanske. Sitter någonstans och tittar och har full koll men ingen ser mig liksom. Men jag tror att jag bara kommer spela main event i år. Det är så mycket annat med skatter och grejer och med Vegas som man blir så trött på det varje år. Så att... Är det main event som är alltså, din... Stora turnering. Helt klart, det är en drömturnering och jag tror att det kommer fler chanser för mig. Alltså jag känner mig så stark i mitt spel. Just i VM så brukar jag ha ett lite bättre tålamod. Jag klarar de här dagarna och jag känner mig helt stark. Så att, jag tror jag, så länge jag fortsätter spela och så länge världen står där den gör så man har chansen att spela. Och så tror jag att det kommer komma fler chanser. Jag är ganska övertygad om att jag kommer ta mig till de där sista borden om en gång. Sen om det går hela vägen, det får vi se. Ja. Nej, men det är rätt nice. Vi brukar säga de största tiden man spenderar på hotellet framför att man spelar på nätet så är det, man kör nog rätt mycket från sängen tror jag. Jag tror de flesta proffsen de ligger och kör så här, det är rätt slappt. Det är väl lite
lite förmildrande arbetsmiljöer, men... Inte alla så klingar jobba i sängen. Nej, precis. Men inte ens ska upp. Fan, loggar fisken ut här nu? Tänk att jag slog William Thorsson hetsappen då. I en fruktansvärt manlig tändstickskamp. Nu kommer jag ligga bra till hos svärmor. Hoppas William hinner hämta sig från chocken nu bara till Vegas som main event. Förhoppningsvis kan det väl bli tredje gången gilt nu med det där finalbordet. Jag önskar honom all lycka på de där vägarna som bara är hans egna. Och vi ses väl på den där stranden i bluffarnas paradis någonstans. Ha det gott för nu. Hej då!